Kauf von Thomas für irgendein Mjölkesjöl von Bandai.se. I båten Tobe är ute och åker i havets stora botten. What? Vad är det där för någonting? Är det några tittare som är där borta? What? U-båten Tobe åker närmare för att se efter vad det är för någonting. Oh my god, det är mina tittare. Lyssnar du på mig eller? Ja, okej, okay, mina tittare kom in precis. Ja, okej, okay. Vad var det du skulle visa mig? Jag vet att jag ska stänga den där dörren. Det jag skulle säga var att tvättmaskinen är igång. Kan du stänga av den sen när den är klar? Okej, okay, jag stänger av tvättmaskinen. Inga problem med den här. Okej, okay. Och sen så här inne har jag också någonting viktigt att berätta också för dig. Okej, men jag lovar, jag ska ta hand om ditt hus. Ja, vad var det någonting då? Ja, du ser den här grå skåpet här. Ja. Jag tänkte att du får absolut inte dra i den här spaken som är Tommy. Den grå spaken ska jag dra i, sorry. Okej? Okay? Nej, kolla ju mig. Va? Sluta leka runt med massa leksaker. Okej, vad sa du för någonting då? Den grå spaken. Det här grå skåpet. Ja. Du ser den här varningsskylten, eller hur? Ja, jag ser den. Det betyder rör inte skåpet. Jag fattar Jumi. Jag ska inte göra det. Vad är det här för någonting? Okej, jag kan lägga den där. Och, wow, kolla! Okay, det är till och med det här! Jumi, det är så kul! Det här är verkligen bra nu alltså. Det är så kul att jag faktiskt får chansen att ta hand om ditt hus nu. Du gjorde det för några månader sedan. Och nu är det min tur att ta hand om Jumis hus, mina vänner. Du kommer tillbaks om en timme, eller vad sa du? Ja, men typ. Jag ska ner på stan och träffa några kompisar nere i Bloxburg City och sen kommer jag tillbaka. Okej. Och kom ihåg det nu också, Tommy. Mm, vadå? Släpp inte in någon i huset. Okej, jag fattar. Gå iväg och gör din grej nu. Du skulle klippa tånaglarna eller förlänga håret eller vad det var. Gör det. Bye bye! Vad var det Jumi sa, mina vänner? Jag fick absolut inte släppa in någon i mitt hus. Oh, Jumis hus. Okej, vilken otur då att jag har bjudit över alla mina följare! Välkomna ut! Oh my god, mina vänner! De har stått och väntat här så länge nu. Och det här är världens bästa prank, känner jag. Jag har alltså bjudit över massa utav er följare och tittare. Och vi ska nu passa på att det kommer flera hit. Jag har bjudit in alla er på fest hos Jumis hus, mina vänner. För hon har hållit på prankat. Hon har hållit på prankat mig och hållit på jättelänge. Så jag tänker inte mer rätt att vi får ge tillbaka. Okej, så vi ska ha fest hos Jumi, mina vänner. Vi börjar väl med att äta upp all hennes mat. Okej, jag ska skriva det till dem. Vi ska äta upp all hennes mat. Ejo, kolla vad grym jag är på laga kyckling. Laga, det här är inte kyckling, hallå, det är sallad. Okej, laga sallad. Jag vet inte riktigt, just det ser jättegott ut. Är det någon som vill hoppa och förstöra Jumis säng och matbord kanske? Vi gör det! Alla hoppar på Jumis matbord. Upp och hoppa, hörni! Vi måste förstöra Jumis matbord! Åh nej, och mina vänner, kom ihåg det. Om ni verkligen är med Team Tommy, hallå, då tycker ni det här är kul. Då skrattar ni väldigt högt, typ så här. Just det är en sak som är säker. För om ni inte skrattar nu, då är ni med Team Jumi. Och ingen vill vara med Team Jumi. Eller vill man det? Jag vet inte riktigt. Okej, det jag vet i alla fall att Team Tommy hoppar på Team Jumis hus. Eller på, ja på. Åh, vi måste hoppa på hennes husen. Okej, vi hoppar i sängen och förstör den också. Boom, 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 boom. Perfekt. Åh, gud, jag blev lite yr där om jag ska vara ärlig. Okej. Vi ska se här, vad finns mer vi kan busa med? Jag vill hitta på så mycket bus, mina vänner. Vi kan använda hennes smink. Okej, vi kan använda smink så vi blir lite extra läckra. Jajamän. Nej, vänta en sekund här nu. Vad mer ska vi göra för att pranka henne? Har ni någon bra idé? Mina vänner, skriv i kommentarsfältet ifall du har en riktigt knasig idé. Okej? Vi kan åka vattenrutschkana! Det är en jättebra idé. Ejo, vem har ställt en bil här? Vänta nu, det här är Jumis hus. Ejo, jättebra att du ställer en bil här. Fler bilar framför Jumis ingång. Oh my god, kolla, vi hoppar på Jumis dödsmatta till och med. Kan man hoppa upp på taket? Wow, det hade varit skuld om man kan hoppa upp på taket. Va? Nej, det kan vi inte. Okej, det är dödsamma. All right, så ska vi upp och åka vattenrutschkana. 1, 2, 3. Woo, bästa festen någonsin, mina... Oh, hello. Varför åker jag baklänges till vattenrutschkana? Det är typ motsats till vad man vill. Ursäkta mig. Okej, det ligger lite vägen tror jag, men det är lugnt. Okej, vi kanske kan vara nära på något vis. Vänta, jag springer i... Wow! Skojar du med mig? Det var det bästa jag varit med om, tror jag. Okej, all right. Jag hoppas det inte kommer någon bakom mig nu. För det hade gjort väldigt... Ouch! Ont i skallen. Oh!
Wow, jag vet vad vi kan göra, mina vänner. Spara in det här då. Vart är Yumi så att vi kan pranka henne? Exakt, vart är Yumi? Hon är borta i ungefär 40 minuter till. Så det jag tänkte att vi gör, mina vänner, det är att vi går in på hennes hus och tar bort alla träd. Vi går in på alla, exakt alla träd tar vi bort. Det var väldigt bra gjort. Men vad ska jag mer ta bort från hennes gård? Ta bort allt! Oh my god, det var ganska brutalt. Men visst, vi kan ta bort lite till då. Vi tar bort någonting som hon kanske inte kommer att märka. Oh, nej, hoppborgen. Nej, jo, hoppborgen tar vi bort. Och vi tar även bort den här rackabajsen. Men nu får det räcka, mina vänner. Vi får se om hon kommer komma på oss. Det här är lagom. Det här är lagom elak prank. Jag menar, det är inte så att man skulle vilja förstöra hela hennes hus. Men jag tycker åtminstone att det där får räcka. Okej, okay. Team Tove säger det där borta. Tack så mycket. Och då ska vi se, mina vänner, vi går in igen. Och nu tänkte jag att vi skulle göra ett ytterligare litet prank. Vi måste skynda oss bara. För grejen är att Yumi snart är på väg hem. Det vi ska göra är att vi ska gå ner här och... Nej, vänta, hon har tagit bort sin TV! Jag tänkte vi skulle... Nej, där är TVn. Okej, perfekt. Vi ska slå på hennes program som hon hatar allra mest. Och det är... Där! Den där ska rulla hela tiden. Och Yumi brukar verkligen starkt ogilla det där programmet. Så att det blir jättebra. Ooh, det här kommer att bli så kul. Och vi har ungefär en halvtimme kvar på oss nu innan Yumi, Pumi, Lingon, Gröt kommer hem. Oh, jag vet! Lästring! Lästring! Nu ska vi alla hoppa upp på hennes tak. Okej, det kommer att bli så bra. Oh nej, vänta en sekund här nu. Hur tar vi oss upp på hennes tak då? Vad är bästa sättet för att ta oss till Yumis tak? Jag vet faktiskt inte, mina vänner. Okej, vad kan gå den här vägen? Det är en sak som är säker. Okej, det här blir svårare än jag trodde först. Åh, det gick! Ni klarar av det. Kom igen nu. Jag tror på er. Ja, bra jobbat! Okej, vi skulle behöva ha flera uppe här. Ge tumme upp på den här videon ifall du tycker att jag och mina vänner här ska ta och hoppa på det här glaset. Ge tumme upp nu! Nej, vänta en sekund här nu. De måste få till att fler kan komma upp här. Oh, jag vet. Så det vi gör, mina vänner, det är att vi först och främst behöver sätta upp en stege som går typ alla. Och nej, vi kan inte sätta den där. Okej, då kanske vi får sätta den så där. Oh, det där blir bra. Det där blir bra, mina vänner. Följ mig allihopa. Och uppför stegen. Yes. Kom igen nu. Jag tror vi alla borde kunna komma upp. Om vi kommer upp nu så kommer det här bli världens bästa prank. Okej, här borta är jag. Kom. Okej, lyssna på mig nu. Alla vi ska hoppa ner på glastaket på tre. Är ni beredda? 1, 2, 3. Woo! Nej. Vad är det som låter, mina vänner? Jag tog taket. Börjar ramla igen. Räcker från dagen. Ouch. Vad var det som hände? Skojar du med mig? What? Det gjorde verkligen det. Åh nej, Yumi kommer bli så arg på mig. Vi måste försöka fixa till det här nu. Kan inte måla om hennes hus till gult? Men vänta en sekund nu, vi har precis förstört hennes tak. Vi ska försöka fixa det, inte förstöra det mer. Men nu när ni säger det så. Okej, det där kommer inte Yumi gilla. Åh nej, vi måste... Nej, vänta, jag hör ju att Yumi kommer där borta. Fort allihopa, vi måste gömma oss här inne igen. Fort. Göm er här inne, fort. Allihopa. Åh nej, vad ska vi göra, mina vänner? Nej, spring inte in hit! Jag sa ju till er, vi måste jobba för Yumi kommer när som helst! Åh nej! What? Vem var det som drog i den där? Jag är ganska säker på att det var Yumi som sa att vi inte skulle dra den. Vad är det där för ljud? Rackarns bananer! Vad är det som har hänt? Det här är inte sant, va? Det var inte mitt fel! Det var deras idé! Varför så arg? Din toalett klarade sig faktiskt. Du, Yumi! Du är kvar! Jag är rent superförbannad! Ah, Yumi! Snälla, du var inte meningen! Dessutom var det inte jag som rök i den där! Snälla, Yumi! Du måste tro på mig! Mina vänner! Varför slutar det alltid med det här? Varför slutar det alltid med att Yumi jagar mig i de här videorna? Rackars bananer!